Men titta, nu sitter du och skiter här på stengolvet. Jag har inte sagt åt dig att du ska skita här. Du får skita på gräsmattan, okej? Okay? Salong suckers. Lycka till nu. Kom igen. Flyg. Lyft. Lyft. Nu tack. Lyft nu. Nej. Inte planerat. Nej, kom igen. Upp. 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 Men upp. Nej. Nej, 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 nej. Oh, nice. Nice. But I'm trying. Och det är också här. I know you're angry at me because you're a psycho. Mhm. Nej, jag dödar aldrig folk. Jag dödar aldrig folk verkligen. Absolut inget sånt. Bitches. Kan inte spränga dem här. Fuck, jag ska vilja spränga dem här. Kom igen, jo det går, det går. Oh shit. Så, vad ska ni åka nu? Nu kan ni inte turista på en stund. Nej, just det. De här planerna är inte så dyra ändå, de kostar bara ett par miljarder, jag menar. Det är bara att bygga ihop dem igen. Ska du komma och bråka med mig på fullaste allvar? Ser du vad jag har här? Hä? Så, nu vet du vad jag har. Skumt ändå. Ja, de flesta människor försöker bryta sig ut från fängelset. Här är jag som en idiot som ska ta mig in i fängelset, jag menar. Jag vet inte, någonting måste man hitta på i alla fall. Kom igen, låt mig klara det hoppet. Låt mig klara det. Ja, ja, ja. Oh, nej! Vad fan också! Hur fan kan jag dö? Haha! Jag kommer få den! Och ni kommer bli ägda! För ni kommer inte hinna fram! Okej. Okay. Kom igen, måste dra, måste dra, måste dra! Kom igen, starta upp den, starta upp den! Så, kom igen, lyft, lyft, lyft! Skit i bilen, lyft, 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 lyft! Haha! Let's go! Nej! Men vad fan, inte på en gång. Ha, det spelar ingen roll. Den funkar ändå. Ja, en vanlig dag GTA Online. Ser en stor idiot som plöjer över allting. I will follow you my friend. Okej, backa inte över mig nu. Får inte få några idéer. Tur att den är mycket snabbare. Kom igen. Det spelar ingen roll hur stor den är fortfarande seg. Och nu man kan köra under den här, fan vad... Måste testa det, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Men du verkar ha en fin bil där, kan du stanna och ge mig den? Ge mig din gula bil, annars kommer jag döda dig din homofil. Kalahraki. Ja, jag hoppas. Vad fan? Gratis skjuts. Vad fan? Vad är det här? Nej. Åh, helvete. Can kill you. Kom igen. Jaha, okej. Okay. Vi ska köra den leken. Vem kan snipera en hare? Det är som en hare på ett öppet fält. Du kör, bitch. Vad säger du nu, lilla haren? Försök att springa från där, det är fler folk. Det är fler folk, var är du? Åh, det är krigen nere. Kom igen. Hehehe. I had the snipper, bitches. Okej, var är han? Det är fler. Och vår nästa destination är havet. Och jag hoppas alla har haft en trevlig resa helt enkelt i den här bussen. För att den kommer snart att sluta så att säga. Jag hoppas alla kan simma också. Det är väldigt viktigt just nu när vi ska ut hit. Men, ni som inte kan simma, tråkigt för er, men jag har mina ställen jag måste åka till, så tyvärr. Tyvärr. Sådär. Nu har vi alltså nått havet. Slutdestinationen. Nej, locka inte på mig. Vad fan? Jag ska lyfta upp honom. Vad fan? Even you can't defeat me, Batman. I was born in the darkness. I have a flying car. Ha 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 ha!
jävlar vad han flög in. Ta den här också. Som en liten present bara. Oh, det funkade. Fan vad epic. Då ska du träffa mig när jag åker i sydled. Det kan du inte göra. Och du gjorde en rullning, grattis. Jag drar ifrån en bitch. Va? Skämtar du med mig? What the fuck? Because there ain't no mountain high enough. Ain't no river wide enough. Let's go. Du dödar, jag ska stungunna dig. Hur känns det där? What the fuck? Hur kan de stå fortfarande? Kom igen, åk ner. Vad fan? Okej, så du är immun mot el. Jag tror jag vet varför. Kom igen, åk ner, bitch. Det är för sent. Hoppa in, han kommer döda oss annars. Du vet vad som händer. Nej, inte sno min bil. Alltså hoppa in. Nej, vad gör du? Nej. Ta inte min bil. Fuck you guys. Fusk, fusk. Stort fusk. Kom tillbaka med min bil. Det är i och för sig inte min, men kom. Och tank, det är en tank. Fuck that, fuck that. Det är en tank. Åk iväg. Eller inte. Nej. Inte där. Okej. Nu är det dags för parkour, bitches. Nu gäller det parkour. You fucking horse. Nej, nej! Jag trodde inte det var så långt ni. Springer ni för berget? Också, så det är lugnt, det är lugnt. Det kommer lösa sig, allt kommer gå bra. Vi ska preja rakt in i den här. Så ja. Jag vet inte hur länge vi kommer leva dock. Nej, du hoppar ur, jag hoppar upp. Vänta, nej, nej. Kom igen, ge mig pengarna. Nej, en riktig kniv, tro mig, det är armékniv. Så gör inte det här på bladet. Kom igen, ge mig pengarna idag. Kom igen. En kniv, okej, okay? En stor kniv, den kostar 20 spänn bullar el. Priset är inte allt, okej, okay? Jag hade inte råd, varför tror jag rånar till att börja med? All I want for Christmas is you. No more Chris. Det här är härligt. Make it rain, make it rain. Oh yeah. Kom igen. Lite mer, annars blir det ingen jävla rain längre. Aha, I see you. Hur ska vill du köra golf? Kom igen, jag behöver någon köra golf med. Du, kan inte du köra golf? Hallå? Varför inte det här? Kom igen, golf är allt. Skit i då, bitch. Om du inte vill köra golf så ta det här. Jag tänker inte spela golf själv. Inte själv, va? Vet du hur tråkigt det är? Det är inte ens kul att köra minigolf. Kom,